Så. Börjar alltid så. Så jävla dåligt. Så jävla tråkigt. Ja, hur som haver. Klipp, vad är det nu? 7 eller? Säsong 9. Vi kör 2 snabba här idag. Vi kanske till och med hinner till i eftermiddag. Eller det blir ju eftermiddag. Ja, ni fattar. Ikväll kanske. Jag tänkte att vi skulle beta av mars idag. I det här klippet. Och så lämnar vi april och maj till det sista klippet. Det sista, så att säga, resultatbaserade klippet. Jag har 2 till kul klipp som jag ska klämma in som har, ja, som gör det lite roligare än att bara sitta och lyssna på resultat hela tiden. Jag skulle kunna varva in dem i de här klippen, men jag tänkte vi håller det lite sådär, ja, du vet, det blir som en liten lite bonusklipp, det är ju roligt. En grej som jag glömde nämna i förra klippet, och i och för sig förra också egentligen. Vi kan börja där, det är rätt kul faktiskt. I och med att jag spelar Champions League så spelar man ju även i en, så att säga, en Champions League-grupp då för U-laget. Och i det här fallet då, vi kan dra upp alla grupperna så vi ser. Så jag är lite blandat här, vad det är för U-lag, så att säga, som är med. Så här Manchester United har sitt U21 medan Fenerbahce och de andra 3 lagen i gruppen har U19. Atromitos, de kör en under 20. Och vi då kör en U21 mot de andra 19 lagen. Men vi kan kika på vår grupp då, för att det här är ju lite kul faktiskt. Vi har ju stretat motvind lite under förra säsongen i U21 i vanliga gruppspelet, så att säga. Och nu får vi spela lite Champions League. Det är lite skoj. Och som ni ser, efter 6 matcher mot samma lag givetvis då, som A-laget spelar mot, så är det Barcelona, Milan och Rosenborg. Och här har varit lite omvänd kaka. Barcelona vann, Rosenborg kom sist, men vi lyckades ta Milan faktiskt på poäng, precis som de A-laget tog vårt A-lag på poäng. Och då är det så att då är det första utslagsrundan och vi fick spela mot Dortmunds U19. Och vi vinner den borta 2-1. Och vi är i kvartsfinal och här fick vi spela mot Barcelona igen då. Vi kan kika på det för sig. Som ni ser här så vann vi 2-1 här hemma. Jag ska bara kolla på matcherna för hur vi spelade mot Barcelona. Vi vann 2-1 borta och vi spelade 1-1 hemma. Ja, men det är bra. Det är ju svinbra ju. Kvartsfinal, så att nu är det United, Leverkusen och FC Bayern kvar i semi. Och vi har blivit lottade mot Manchester fucking United. Ja, så är det. Vi stöter på dem hela tiden och på gott och ont. På ont är ju för att vi förlorar så jävla mycket med A-laget, så att man blir ju förbannad. Man vill att någon annan slår ut dem och sen kan vi ha lite tur med några stolpskott i nästa möte. Men på gott, för att vi någon gång måste liksom visa våra taggar utåt. Vi måste fan sätta de här, vi måste vinna. Vi måste ju visa liksom att vi är bättre. Och hur har det gått i gruppspelet? Fan, vi har inte spelat mot dem i gruppspelet. Ja, skitsamma. Nu vart jag lite snurrig. Men det är lite kul. Jag såg det i anteckningarna nämligen efter förra klippet, så att säga, var klart. Och sen bara, fan vänta nu, här vi är ju semi nu. Det är ju skitkul. Bra, då ska vi gå in och titta på matcherna som sig bör. Då ska vi se. Vi börjar mot Ipswich där. Omspelat FA-cupen, våra lilla fadäs borta 2-2. Vi hade lite fluns där som ni minns. Vi fick in 2-2-målet i 87. Mandzukic hänger den. Så vi får ett omspel. Spelar på Fratton Park. Och den här gången så ska vi inte gå i den fällan igen. Oj, vad är det för ljud? Vermaelen sätter ett tidigt mål. Jed Wallis hänger en frispark. Nu ska vi se. Jag har ju varit inne på det här förut. Jag har ju nämnt att Ashley Harris, kungen av Kungsan på att slå frispark. Han är skitgrym. Men det är inte alltid han spelar och då är det kul att ha någon som kan axla den rollen. Och en av dem som faktiskt är väldigt duktiga på att slå frisparkar är Jed Wallis.
Och då är det lite icing on the cake. Det är ju att vi har både Ashley Harris. Men kom igen då. Så ja. Schwang. Hejdå. Att både Ashley Harris och Jed Wallis är med från ursprungstruppen. Det är ju skitskoj. 2-0 där. Vi har bollen, vi har skotten, vi har... jag har skrivit här i anteckningen att Vadala är fortfarande skadad. Så vi fick putta upp Valeri Verre upp där på den platsen. Och det funkar bra. Det funkar bra. I förra klippet var jag inne och flaggade lite på att jag skulle kolla vilka backar som har varit med och släppt in. Jag har faktiskt inte hunnit gjort det, om jag ska vara ärlig. Jag kom på det nu. Jag ska kolla på det till nästa klipp. Om jag bryr mig. Som ni ser har det gått ganska bra med nollorna här utan att jag har... Ja, skitsamma. Då ska vi se, Ipswich 2-0. Sen är det, just det, eftersom det varit omspel så är ju sjätte omgången i är ju lottad redan innan. Så den kommer ju direkt efter. Vi får spela mot Reading hemma på Fratton Park. Reading som ligger femma i Championship, så det är inget jättedåligt lag. Men det här ska vi vinna. 11-4 skott, de får inte iväg något på mål. Jag väljer att vila Kasiragi och kör med Mark Larsen på topp, som jag har flaggat till om tidigare att vi ska testa. Och det gick vägen. 7,2 på honom. Nej, inte matchspelare, men matchavgörande boll. Fullsatt på Fratton Park. 36 000. Bara 1-0, men vad fan. Det är ju, det är vinst. 3 poäng. Vi är vidare till FA, till semifinal. Där vi spelar mot Manchester United. Så jävla ovanligt. Ja, så kan det gå. Men som jag sa alldeles nyss, det är ju liksom, det är de här vi ska visa. Tar de oss i ligan så ska vi ta dem i kuppen. Punkt. Nästa match, Europacupen mot Arsenal. Vi spelar på Emirates på första, i första mötet. Borta då såklart. Förlorar 0-1. Bra resultat tycker jag ändå. Liten målmarginal då, så att det är det minsta möjliga förlustresultatet. Lite synd att inte vi fick 2-1, kanske hade varit bättre med borta mål. Men det spelar ingen roll. Armel Munkala i mål strax för halvlek. 28-6 i skott. De var det bättre laget. De förtjänade vinsten. Men jag får tacka och buga för att vi inte förlorade mer. Sen innan vi har returen i det mötet mot Arsenal som ni redan ser i vinsten, så slinker vi mellan med en Premier League-match mot Leeds. Vi bläddrar i anteckningarna. Leeds som ligger sist i tabellen hade spelat 15 matcher på bortaplan. 3 kryss, 12 förluster, bara 6 mål gjorda. Jag luftar ju rätt mycket folk den här matchen. Blandar och ger rätt fint. Fast ni ser att både Boga, Larsen, Karachan, Kasiragid spelar. Men ändå. Lindböl, Forsa, Amat. Ja. Vi vinner 2-1. Men vi får faktiskt kämpa till oss den vinsten. Lite onödigt. Men även här. 3 poäng är 3 poäng. Vad ska jag säga? Nästan fullsatt på Fratton Park. Vi har bollinnehavet. 3 nya poäng i kampen om guldet helt enkelt. Sen kommer då returen hemma på Fratton Park mot Arsenal i Europacupen. Andra utslagsrundan. Bam! 3-0. Så jävla gött. Så jävla gött. Och vem gör mål direkt inom typ första fem som han gör hur mycket som helst av innan? Jeremy Boga, matchens spelare, 8,2. Gör mål efter 4 minuter. Mandzukic 2-0 innan halvlek. Jag växlade inte ner. Jag ändrade inga inställningar. Jag körde exakt samma sak. I andra, Vadala gör 3-0. Alexong tar sitt andra gula, blir utvisad. Ja, sen är det ju bara semester sista kvarten. Fan vad gött! Och vi spelar Europacupens kvartsfinal, match 1, mot Juventus. Juventus, som vi har spelat mot i träningslandskamp försäsongen, även här då, som Anderlecht. Spelade hemma på Fratton Park, vinner med 1-0. Så att jag är inte jätte... rädd, eller man ska säga, för Juventus. De har inte spelat jättebra i ligan heller, så att, men vi kommer dit alldeles strax. Däremellan hinner vi slinka med en match, en Premier League-match mot Southampton, match 13.
30. Borta mot Sutton. De ligger 10 i tabellen. Ett bra lag, ett bra hemmalag framförallt. Och det ser vi på statistiken. 56%, 20 skott på. Som tur är bara 4 på mål. Ja. Jag har notering här att de saknar Nichols. Och det är ju deras bästa spelare. Vart är han? Den lilla ludna. Jack Nichols. Han är grym alltså. Han är så jävla bra. Nu de här med 7-11. Han har spelat jättebra mot oss. Så jag är tacksam att han var skadad den här matchen. 0-0. Blandade känslor. Jag skulle vilja säga ett bra resultat. Men det är klart, jag tappar ju 2 poäng i titelstriden. Ingen förlust i alla fall. Vi säger så. Vi håller det enkelt. Och så sista matchen för månaden då. Borta mot Juventus. På Juventus Stadium. Vi förlorar med 2-1. Men jag är jättenöjd att vi får in en boll. Och som ni ser, Paolo Filoni gör målet, alltså vinstmålet i 89:e. Det är en liten nagel i ögat där faktiskt, att vi inte lyckades hålla 1-1 där. Nu räcker det ju, räcker och räcker. Nu räcker det med 1-0 hemma. Filoni tar matchen, spelar 8,5. Vi har väl inga, backlinjen spelar OK. Jed Wallis spelar OK. Här fram är det är lite sådär. Inte jättenöjd. Vi körde en 2-3-1 på bortaplan. Kanske skulle ha kört en 5-3-2. Men jag är absolut inte... Vi ska kolla där direkt. Jag är absolut inte imponerad av Juventus någonstans. Ja, nu har de klättrat till 6:e plats. Ni ser. Det går upp och ner. Det är High Chaparral på den här föreningen. Conte gör inget bra jobb. Och jag tror fortfarande att han ligger... Är han här? Nej, nu är han inte här längre. De tycker väl att det är OK. Att han gör ett någorlunda bra jobb. Strax innan den här Juventus-matchen då, så är det då som mitt U21 spelar Champions League. U-Champions League, om man ska kalla det för. Och slår ut Barcelona 2-1. Så det är svinbra. När spelar de nästa match? Nej. De spelar nästa match... Men Kerstin, här. De spelar nästa match där. 18 maj spelar de semifinalen. 18 maj, fan, kolla, det ser fint ut här. Här var en liten plump i mitten här. Annars ser det fint ut här. Ser fint ut. Hur ser det ut då när vi ändå är här och kollar? Bara för... Hur ser det ut? Ja, ni ser, kolla. Det går ju inte så superbra i själva ligaspelet. Men i Champions League, jätteroligt, jätteroligt. Ska vi kolla då, mycket klick nu, men man blir lite exalterad när man hittar nya anteckningar som man blir taggad av och visa. Det är jättekul. Vi ligger tvåa. Som ni ser, en match mindre spelad. Låt oss säga att vi vinner den, då har vi 66. Då är vi 4 poäng efter United och det är bara 7 matcher kvar. Så att jag ser det som jättetufft, om jag ska vara ärlig, att kunna jobba hem de poängen. Jag ser väl kanske mer att vi ska stänga neråt och försöka försvara vår andra plats. Men det är långt ifrån avgjort. Absolut inte. Tittar vi på Manchester Uniteds matcher här. Deras sista matcher. Borta mot Leeds, ja, det ska ju vara vinst. Sen har de hemma mot Manchester City. Där kan de förlora, absolut. Hemma mot Southampton bör de vinna. Sen har de Arsenal, det är ingen jättelätt match. Sen möter de oss faktiskt i näst sista. Hull är inget jättedåligt lag. Inget jättedåligt lag. Men de möter oss där och den där matchen kan avgöra hela tjottaballongen faktiskt. Beroende lite på den. Vi har ju skitkast facit mot Manchester United. Men ni fattar. Men det är, ja. Det blir svårt. Det blir svårt. Här tuffar det på. Nu har vi 5 stycken spelare över 10 mål. Larsen, Harris, Mandzukic, Vadala, Kasiraghi. Ja, det är ingen konstighet. Det är de namnen som är där. Mandzukic 28 nu på 25 starter. Alltså, snacka. Killen levererar fortfarande helt sjukt. Överväger olika alternativ. Kanske han ska få ett tränarkontrakt efter den här säsongen. Kanske. Inte helt säker. Vadala
31 på 37. Kasiragi assar ju knappt. Han bara springer in i boxen och bara dundrar in ett mål i princip varannan match. Det är ju jättebra. Grymt nöjd. Grymt nöjd. Tittar vi på de som spelar sämst, som faktiskt får spela lite matcher, så har vi Valerio Verre, 6,81 på 34 starter. Det är inte bra. Det är inte bra. Antingen spelar jag honom fel, alltså att han inte gör sig rätt där han är, eller så är han inte bättre än så. Kanske därför som Juventus släppte honom, för han kom ju därifrån. Bradley Seal, 6,86. Inte jätte superbra siffror för att vara keeper, men det är för att vi släpper in så mycket mål. Och sen kommer lite backa här. Det är klart, de får ju lite stryk då när vi släpper in så mycket mål. Det är inte undra på att de bästa ligger uppe. Det är ju de som pushar för målen, så att säga. Ja. Vad roligt! Minuskontot på pengarna bara ökar, så att säga. Alltså, det blir mer skulder. Jag går inte in och rotar det för mycket. Det är som det är. Blah. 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 Hur ser det ut då närmaste, ja, i och för sig det är april och maj, vi tar det ihop i ett enda klipp, men jag ska ha ett annat roligt klipp emellan, så att nästa, det här är 7, ja, nästa klipp, då ska vi gå igenom det här sista, och då är det helt enkelt det sista i Premier League. Hur har vi klarat oss vidare i Europacupen, kommer vi, hur ser det ut i andra, på andra sidan? Atletico mot Newcastle. Newcastle klarar 1-1 borta. Det är mycket, mycket, mycket möjligt att de klarar att vinna hemma faktiskt. De har varit grymma den här säsongen. Aston Villa Sporting. Jag tror Sporting vinner på det totala faktiskt. Schalke Stuttgart. Schalke. Klarar kryss borta så är de vidare. Och sen kommer jag faktiskt slå Juventus. Nej, jag är helt övertygad. Det är tre engelska lag. Newcastle, Aston Villa, Portsmouth. Det är 3, ja. Har vi tur får vi med oss 2 till semin. Ja, det där ska vi kolla på nästa klipp. Det ska bli jätteintressant. Min lilla egoflukt på ligorna som vanligt. Nu har PSG tagit över Monaco. Fan, vad har de för jävla trupp? Alltså, man blir ju sne. Kolla! Det är ett sjukt! Kolla värdet på spelarna. Vad har jag? Jag har en över 200 miljoner. Sen har jag någon runt 100 och sen är det lite skvätta. Kolla! Här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sjunde spelaren från botten är värd över 100 miljoner. Och sen bara pof, som jävla raket. Marquinhos. Jag säger det igen. Marquinhos. Ja, han heter säkert inte ens så. Är det någon som kan det så kan ni ju skratta lite åt det. Om jag säger fel. Helt galen. Luis Eduardo Felipe. Från backlinjen. Svinbra. Kroos. 320. Åh, vad trött jag blir. Ja, det är inte undra på att de vinner. Ska vi kolla på... Backa. Måste kolla på Monaco. Om de ens är nära. Ja, de har fan bättre trupp än vad jag har. Rent värdemässigt. Men det går inte att utmana. Ja, fan shit på en fritt alltså. Spanien. Barcelona, nu är det tajt där uppe. Det är som i verkligheten. Det är de tre, de andra kan ju sälta. Ligger på fjällplats. Frankrike, Italien glömde vi här ju. För fan. Roma, Udinese. Ja, det är tajt så det förslår. Det är skittajt. Alltså i princip Juventus skulle kunna vinna. Nästan som Napoli skulle kunna vinna. Pescara, Livorno, Catania där nere. Ja, det är som det ska vara. Sverige, 2 omgångar, Örebro, Öster, Djurgården. AIK har torskat 2 raka. Åh, vad har hänt? Ni som har hängt med vet ju hur bra AIK har varit i den här serien. Schmoker. Och sen Tyskland, Wolfsburg, 27. De spelar 34. Det är alltså 7 omgångar kvar. De har 8 poäng till Bayern nu. 8 poäng ner till Bayern. Det luktar ju Wolfsburg vinst här så det förslår. Ja, fan vad roligt. Ska vi kolla lite statistik förresten? Hur det ser ut här, det har vi inte gjort. Typ aldrig den här säsongen. Mål, vi har näst mest mål. Det är ju fantastiskt bra. Matcher utan förlust. Här ute. 6 raka. Aston Villa har 12 raka utan förlust. Snacka form.
Mål på direkt frispark 2, mål på indirekt frispark 3. Vi är med i toppen där. Straffar 5 stycken, det är ju svinbra. Mycket rörelse i boxen, mycket slänga sig, det har vi tränat på. Hemmaform näst bäst, bortaform tredje bäst. Skitbra. Fan vad bra. Och så har vi några, har vi någon här överhuvudtaget? Ja, det har vi. Antal minuter per mål. Ricardo Alvarez, han har spelat typ en match och gjort mål i den matchen då, såklart. Mm, så bra ut. Och sen Vadala, skott utanför målprocent. Det är ju kul att vara två där. Assisten leder han. Kasiragi mål, krigar, kämpar och sliter. Lindböl, avstånd täckt på 90 minuter. En riktig springare alltså. Mm, kul! Kul! Kolla fejan. Vi måste ju bara kolla på... alltid ska det vara så. Kolla. Kolla lillkillen. Så jävla nöjd att dra på sig Milan-tröjan i verkligheten. Ja, ah, men kul. Kul för honom. Han har gått ner sig fan från 17 till 16. Är det inte så? Nej, det är inte han. Det är ju... Larsen. Hur går det för honom då? Det är ju mitt lilla pet, det vet ni ju. Det här är ju min... Oj. Gröna pilar. Fantastisk glädje. Klubben vill inte låna ut den här spelaren. Varför skulle vi göra det? Han är en viktig A-lagsspelare. Vad fan är det här för jävla styrelse? Ja, skitsamma. Jag ska inte dra på här längre. Nu har det gått över 20 minuter igen, som det brukar. Det var ju 20 minuter på dubbelmånaderna förut. Och så tänkte jag så här, nu går jag ner på en månad och då är det liksom 20 minuter igen. Men det är bara roligt. Det är bara kul. Jag tycker det är svinroligt att rapportera. Alltså, vem fan var det som sa till mig att jag skulle hoppa av den här rapporteringen? Det måste ju ha varit någon dumstrut som trodde att det fanns något värde i att stoppa. Nu är det så igen, om jag får vara inne och talla lite på det här igen då med ämnet. Nu är vi inne på det igen. Nu är jag ensam som rapporterar vidare rapporter. Det är lite tråkigt såklart. Det är skittråkigt. Vad fan tog Nugget vägen? Jag har försökt flagga på honom på fejan. Jag har hans gamla mobilnummer. Det är som att han bara... Hej då FM Sweden, vi ses aldrig mer. Vad fan är han? Är det någon som har kontakt med honom? Säg till honom att han hör av sig, fan. Och sen har vi ju Rossi Noeri. Fan, jag kan inte... Vi har ju den andra videorapporteringen. Som också verkar död. Jag tror det är skola och sånt skit. Men fan, nu är det sommarlov. Kom igen! Vad fan, är fint väder och fotbollsintresse IRL? Vad ska det... Det kan inte väga över FM. Nu sitter jag bara och drar massa minuter i onödan. Men det är jävligt roligt. Det är kul. Jag vet ju att ni sitter och har jävligt gött. Med eran kaffe och eran lilla godisskål där. Och drar ner persiennen. Solen skiner. Ni sitter och gamar som jag vet inte vad. Ni har ju säkert... Ja. Jag är glad för allas skull. Men nu ska jag packa ihop. Snart är frugan hemma. De har varit ute på någon liten tour in i stan. Jag måste börja fixa lite käk. Börja planera framför allt för det här nästa klippet som ska bli svinroligt. Jag tycker i alla fall att det ska bli jätteroligt. Vi får se lite hur det blir. Jag har inte skissat på någon upplägg utan vi går in och så blir det. Men jag har en grund, en bas, en plattform som jag vill liksom gå igenom lite. Ah, ja. Men hur som helst, vi hörs och ses. Ha det så gött allihopa. Puss och kram. Hej då.